Hej. Ja. Och nu att det ligger en plast i det så är det inte så farligt för grisarna, för det är liksom en gris kan spott och det väljer riktigt precis vad det är. Så mycket att man inte häcker så stor. Nej, bara hår och. Han har som både botten och som och så har han täckt. Hur gamla är de här då? Jag tror det blir 3 år i höst. Det växer ju inte riktigt. Någon har speciellt med de här trinerna, de är så fantastiska. Och användbart. Ja, ja. Titta bara som bort. Ja. Och stark. Hej Jesus. Vi skickade 2 mangalitsor till fosen igår på söndagskväll. Vi skulle ha haft den mot haggan. Ja. Jesus i världen. Hej, utan man försöker ta med skivorna så har vi en grind. Så här var jag inne, så han skulle inte vara i grejen. Oj, vad bra. Kommer du ner nu då? Jag har inte tänkt på det. Jag ska koncentrera. Och så är det här då. Hästen går ju oftast med 29.